kontrakt på 12 månader med 39% nominell ränta samt tillkommande. Just du är en av våra absoluta favoritkunder. Det är som en liten present från oss till dig, så du ska förstå hur mycket. Jag har spelat bort allt. Jag lånar lite pengar av mamma och dem. Ja. Till slut så upptäckte de att det var jag då, så jag fick inte jobba kvar. Min Elliot fyller 8 idag, men jag fick inte komma förbi och säga hej. Nej, på riktigt. Det verkar inte som att du förstår någonting. Du fattar inte hur min brorsa har haft det. Han har haft jätteont hela tiden. Han har åkt in och ut på sjukhus. Mm. Han har varit tvungen att ha hjälm så att han varit helt utstött i skolan. Du fattar ju, alltså jag har ju varit konstant orolig. Jag är konstant orolig. Det var väl också att han tog lite medicinen, eller? Antikroppar, det är ju också ärftligt. Alltså vadå, vill du sätta ett barn till världen som kommer få lida? På riktigt? Madeleine hade rätt. Vad pratar du om? Hon kom hit, hon varnade mig, hon sa att du skulle försöka lura mig på allt. Okej, nu tar du och skriver på den pappen! Nej! Skriver det på den! Alltså Patan måste flytta ut. Men det går ju inte längre. Hans jävla kläder och prylar äter ju fan upp oss. Var ska han bo någonstans? Men det har gått 4 månader. Ja. Alltså, kom du verkligen? Va? Ja. Det känns så konstigt. Vi kallar in och ut. Ja, vi skakar väl ner allting. Eller in. Alltså, det blev inte som förra gången. Ja, men du vann. Vad fan. Du vann, den satt ju. Så att du är mitt i prick. Ja. Lulle säger hela tiden, har du träffat någon kille? Fatta skönt, nu slipper det där.